Hejsan Astronisar och välkomna till den sista videon på kanalen. Tyvärr. Ja, det är så här tydligen. What? Det är så här, jag har gjort en ny kanal som heter Gus Eriksson. Det är en humorkanal. Jag har tröttnat på gaming. Videon blev aldrig bra, jag fick aldrig någon kommentar. Och timelapsarna och iMoviesarna blev helt enkelt bättre. Min kompis sitter i Skype just nu, det känns lite awkward. Jag har gjort en ny kanal, heter Gus Eriksson. Jag kommer länka den i beskrivningen. Äntligen så har jag rätt. Jag hoppas ni kollar igenom den. Det kommer komma upp en video varje dag. Det står, alltså jag har gjort en video. Jag säger där vad jag ska göra och säger det lite med min video i alla fall. Men varje dag lördag kommer jag vara där och prenumerera på kanalen och kolla igenom den. Och hoppas ni gillar videon, så ses vi på den andra kanalen. Hej då!